Boka tid för vaccination mot covid-19 i Västerbottens län. Vaccination är det effektivaste sättet att undvika att bli allvarligt sjuk eller dö i covid-19. Vaccination kan också hjälpa till att minska spridningen av covid-19 i samhället. Därför är det viktigt att många personer väljer att vaccinera sig. För att få ett bra skydd mot covid-19 behöver du två doser av vaccinet. Du rekommenderas att vaccinera dig även om du har haft covid-19. Så här gör du för att boka tid. Du kan vaccinera dig på valfri hälsocentral i Västerbottens län eller på en central vaccinationsmottagning i Umeå. Du bokar tid genom att logga in på 1177.se med e-legitimation. Till exempel BankID, du kan också ringa valfri hälsocentral. Hälsocentralen kan också hjälpa dig att boka tid på central vaccinationsmottagning i Umeå. Du kan inte ringa 1177 Vårdguiden på telefon för att boka tid. Du får dina två doser på samma hälsocentral eller vaccinationsmottagning. Tid för den första dosen bokar du själv. Hur många tider som finns beror på hur mycket vaccin Region Västerbotten får varje vecka. Om tiderna är slut så kan du försöka igen om ett par dagar. Tid för dos två får du av vårdpersonalen när du får den första dosen. Ombokning eller avbokning det är viktigt att du kommer på din bokade tid eftersom vaccin reserverats för dig. Men om du har symptom som kan tyda på covid-19 ska du inte vaccinera dig. Då ska du avboka din tid och istället lämna prov. Information om hur du lämnar prov för covid-19 finns på 1177.se. Du bokar av tiden på samma sätt som du bokade den. Du kan inte ringa 1177 Vårdguiden på telefon för att avboka. Om du inte kommer på din bokade tid eller avbokar tiden mindre än 24 timmar innan ditt besök måste du betala en avgift. Avgiften är 200 kronor. Det tillkommer också en administrativ avgift på 50 kronor. Att tänka på inför vaccinationen Ta med din legitimation och den hälsodeklaration som du får hemskickad när du ingår i den grupp som erbjuds vaccin just nu. Du kan även få en hälsodeklaration att fylla i under ditt vaccinationsbesök. Kom inte till mottagningen om du har symptom på förkylning. Då bokar du istället om din tid. Ha på dig kläder som gör det enkelt att komma åt överarmen vid en vaccination. Kom i tid, men tidigast 10 minuter före bokad tid, för att undvika trängsel. Använd godkänt munskydd. Ta bara med dig en närstående till vaccinationen om du måste. Resa till vaccinationen. Du kan inte få sjukresa eller ersättning för din resa till vaccination mot covid-19. Har du beviljad färdtjänst kan du använda den för resan. Du kan begära en resa till det närmaste vaccinationsstället om du inte kan ta dig dit själv och följande stämmer in på dig. Du kan inte åka kollektivt och har inte råd med annat färdmedel. Du har inte någon som kan hjälpa dig med din resa. Kontakta i så fall beställningscentralen för serviceresor för bedömning på 0771 251020. Efter vaccinationen. Du kan få ont i armen, ont i huvudet och bli trött det första dygnet efter vaccinationen. Du kan också frysa, få feber eller få ont i lederna och musklerna. Stanna hemma så länge du har symtom. Om symtomen inte går över inom ett dygn behöver du lämna prov. Det är för att få veta om du har covid-19 till exempel för att du blev smittad innan du vaccinerade dig. Kom ihåg att fortsätta följa myndigheternas råd, även efter att du fått vaccination. Det tar en till två veckor efter sista sprutan med vaccin tills du har ett bra skydd. Det finns en liten risk att du får sjukdomen även om du är vaccinerad. Det finns också en liten risk att du kan bli smittad och sprida viruset även om du själv inte får symtom. Mer information om vaccination mot covid-19 finns på 1177.se. Din vaccination kan rädda liv.